Virtanokutte eller 6230 är hur många megawatt är? Ska vi ha där 8 miljoner. Watt. Så har vi 8 multiplicerat med 10 upphöjt till 6 watt. Det är 8 megawatt. B. Har vi 1 miljon? Nej. 500 000 watt. Så har vi 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Här är 2, 3, 4, 5, 6 watt. Så har vi 1,5 megawatt. Det betyder W. M, inte W. C, mega. Där har vi 380 miljoner. Så har vi 300 watt fortfarande. 380 multiplicerat 10 upphöjt till 6 watt. Så har vi 380 megawatt. D, 600 000 watt. Då har vi, om vi flyttar 1, 2, 3, 4, 5, 6, så har vi 0,6 multiplicerat med 10 upphöjt till 6 watt. Då har vi 0,6 multiplicerat med, inte multiplicerat med, den här tar jag bort, 0,6 megawatt istället.